Uppgift nummer 5. Beräkna längden av den sträcka som har markerats med x. Så den där x vi behöver vi räkna. Men om... Jobbigt den här just nu. Om den här är 6, och det här hela är x. Det måste vara den här, den här, bara den där. Är bara den där längden x minus 6 e, Topptriangel-satsen säger så här att den lilla triangeln den är, de är likformiga, varför det? Därför att de har gemensamma gemensamma. De är lika där. Och de är lika med den här också och den där. Så det är två. E, två, vad heter den? Två vinklar är likadana. Lika stora, så de är likformiga. Okej. Okay. Den lilla, så har vi x minus x dividerat med x, den som är stora, är lika med. Den lilla igen, 12 dividerat med 20. Om det vill säga hur vi båda med x, med x där lägger jag där så att ni ser att den är än. bägge två, två termer där. Så har vi x minus 6 är lika med 12x det vill säga 20. Antingen ni förkortar 12 delar med uh, no, 4 då. Så har vi 3 och det har vi 5. Så om vi tittar här nu, x minus 6 är lika med 3 femtedelar. x. Om vi multiplicerar båda led med 5 med 5 det här som multiplicerar vi in så har vi 5x. Subterrar jag med 30 är lika med 3x. Den här blir 1. Flyttar vi minus 30 där. Minus 30. Nej, plus 30. vi med 30. Sen Subterrar vi även med 3x direkt. Så att den här blir 0. Den här också blir 0. Så har vi 2x kvar eller lika med 30 som är kvar till högerled. led. Det är där vi med 2 så har vi x är lika med 15 centimeter blir det.